Troppa, nu är det så att jag sitter här i mitt rum i min gamla vanliga lökastol som jag slagit sönder några gånger, men det är en annan femma. All right, det är torsdag kväll, jag kom på en riktigt fet idé. Väldigt spontan som vanligt, jag är väldigt spontan. Fan, jag har blivit fett spontan senast, alltså såhär för spontan. Folk skriver till mig Samuel, alltså bara, du är spontan på en helt ny nivå. Jag bara, jag vet, vem fan är som mig? All right, så grejen är såhär, jag vill flyga utomlands. Jag vill dra iväg från Sverige några dagar, kanske över helgen bara, eller jag vet inte, inte en vecka, det är nog för länge tror jag. En vecka hade varit jävligt chill, men jag vet inte vad min skola hade sagt om det, men oh, fan. Allt det med skolan alltså. Skitsamma, jag vill dra iväg, jag vill dra utomlands och jag är rätt säker på vart jag vill dra, men jag vill inte dra ensam. Senaste resan så var jag då i Marbella och då var jag där med Alpstig och han sa till mig att fan Samuel, om du vill ha fler såna här spontana grejer, så här resor, bara vad som helst, jag är alltid down. Jag är på vad som helst, alltså Alpstig down för vad som helst. Jag bara okej, jag ska komma ihåg det där, jag ska komma ihåg det där. Så idag tänkte jag så här, det är upp till bevis. Det är upp till bevis om Alpstig verkligen på vad som helst. Jag blev fett sugen på att dra till London. Jag vet inte riktigt, jag var där en gång innan, men då var jag där i en natt. Jag kan dra en liten storytime om när jag var där senast, lite längre in i den här videon. Fan, ja, nu kommer jag alltså bli tvungen att dra utomlands. Lite längre in i videon, ja. Jag kommer fan dra iväg, jag skiter i det alltså. Nej, men jag blev fett sugen på London, de har fett feta butiker och allt möjligt, man kan göra massor grejer där. Jag tänker typ en weekend, alltså över helgen, alltså typ fredag, lördag, söndag. Ja, det är fan torsdag kväll. Ja, fredag, lördag, söndag. Kanske måndag, jag vet inte. Men kanske måndag också, det blir fan 4 dagar. Ja, det vore fan kul då. Så det jag ska göra är att jag ska gå in på nätet här och bara kolla om det går någon flyg. Jag ska bara ta första bästa. Jag skiter i vart det är ifrån. Eller okej, det måste ju vara Stockholm liksom någonstans. Jag vill då på morgonen. Jag vill vara där hela fredagen och bara kinga runt och bara göra massa feta grejer. Fota, filma, bam, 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 bam. Ni kan det, gymma, bara dricka nock och bara. Hur som helst, jag kollar om jag hittar någon flyg nu, så återkommer jag när som helst. Jag tror jag hittade någonting här, jag gick in på flygresor.se och bara tog så här flygplatser från typ Stockholm. Jag tog så här Arlanda, Skavsta, fan Västerås typ. Men det är fan jävligt långt, ja skitsamma. Och jag bara tog så här allt som går till London. Jag vill flyga tidigt imorgon och jag hittade någonting här. Okej, så här då på Ryanair, jag har aldrig flygit med Ryanair innan. Och jag har fan hört att de inte är så nice. Jag vet inte, jag är fett rädd för det. Och det här ligger i Skavsta och jag bor i Stockholm. Det här är fan Nyköping, tror jag, eller vi kollar upp. Okej, wow, här är Nyköping och här ligger flygplatsen. Så det är hur som helst, jag går ett flyg 10:10 imorgon bitti och sen reser hem typ 19:50, ja, där på kvällen då. Måndag blir det då. Alltså okej, jag tror fan jag tar det här. Jag har kollat runt i så här 10 minuter nu och det här verkar fan nice. Alltså eller nice och nice. Jag vet, jag har aldrig flyger med Ryanair innan, som jag sa, det är fan, det är inte ens i Stockholm jag flyger från då. Det är, eller ja, Stockholm, det står Stockholm Skavsta, men det är fan i Nyköping. Eller vad, jag fattar inte. Ja, skitsamma. Jag är på det här. Jag är fett på det här. Det är torsdag kväll och klockan är 8 på kvällen. Jag ringer Alpstig nu, vi ringer han här på lur nu. Det är upp till bevis nu Alpstig om du verkligen är så på allting spontant som du säger att det är. Så vi ringer och kollar. Tjena. Tjena Alpstig, vad gör du? Jag kollar på Netflix, du då? Okej, okay, nice. Du, jag sitter såhär, räcker jag video här? Ja, är vi live eller? Ja. Ja, tja. Okej, minns du när vi var i Marbella? Yes. Och du sa att du är down för vad som helst, spontant liksom. Ja, och fan, lite äventyr är ju kul och så. Okej. Ja, det är upp till bevis nu. Vad säger du om London imorgon? Fredag till måndag. Är det bok, eller när kommer vi här på måndag? Typ, vad var det? Åh jävlar, 23:05. Jo, men det låter ju bra. Alltså, när åker vi imorgon? 10:10 går det. Dock. Från Skavsta med Ryanair. Vad fan, det är för sista minuten. Skit har hittat. Jag vet inte, jag gick in på flygresor och tog så här från Stockholm till London. ärligt nu. Imorgon, alltså på fredag. Den 11:e. Är du på? Ja, alltså det är ju typ nu, eller ja. Ja, det är typ nu. Vi måste upp om typ 8 timmar. Tjena då. Jo, men jag är på. Du är på? Ja, har du någonstans att bo eller? Det, hotell löser vi. Det löser vi, okej? Okay? På vägen. Eller jag kollar vi den också sen efteråt. Yes. Ja, men jag är på alltså. Du är på, okej, okay, för fan. Ja. Nej, okej, okay, du har inget bättre för det. Ja, nice, du lever upp till vad du sa alltså innan. Så här. Det är nice, det gillar jag. Men jag skriver till när jag bokade så här. Skickar lite grejer så här. Yes, ching, ja, tjena, tjena. Nice hotell för fan. Ja, jag gör det. Yes. Fan vad nice. Fan vad dunder, fucking patrull. All right, jag packar lite här. Här är min resväska. Det är, jag vet inte, fan, jag bara lir lite.
allt möjligt. Kallingar och typ pyjamasbyxor, jag vet inte varför. Ett par jeans, en mössa, en kaps, strumpor, jag vet inte fan. All right, så flyget är bokat nu. Imorgon, 10.00, går flyget. Nice. Från Skasa. Nice. Men hörni, jag måste fan typ packa upp den och slagga, för nu är klockan typ 11 på kvällen. Klockan är 23.34, okej. Okay, jag måste typ duschas, borsta tänderna och slagga typ. För jag ska upp fett tidigt imorgon, jag kollar det. Alltså om vi ska vara där i tid och grejer, bla bla, jag måste upp typ så här. Jag måste åka hemifrån typ 6:15 på morgonen. Vi ses i morgonbitti helt enkelt. Skitbra, jag går och lägger mig nu. Ja, jag är dum i vet, tjena. All right, allihopa, god morgon nu, klockan 07.12 är klockan, så kvart, 10 över 12, fan, vänta, 07, ja, klockan 07 i alla fall, skitsamma, Theo sitter i bilen, väntar, han ska skjutsa mig och Alpsig till Skasa flygplats, så väskan är redo och min duschbag. Nu drar vi till London. Så! Tjurda! Tjena! Jävlar då, nu drar vi. Jag är tid. Nej, alltså det är väl som vanligt med allt alltså. Men det är såhär, jag mår skit, jag har typ packat hela natten så att det är såhär, ja. Tjena, hej, välkommen till kanalen. Vi syns när vi ska avsta. Vi är typ en timme och åka till flygplatsen nu. Jag har aldrig varit på flygplatsen, ingen aning. Jag är fett rädd, alltså jag är fan rädd. Det är läskigt som fan, men vi syns där. Och vi är lite bråttom, så tjena, hej, like, nice. Vart är nu framme vid Skasta flygplats. Flyget får om en timme och fem minuter. Ha det bra. Hejdå. Nu drar vi in på flygplatsen, vi måste skynda för ja, nu är det bananfralla eller? Vi har checkat in nu våra väskor i alla fall. Och sen gissar vi, nej, all incheckning är klar. Fast nu är det bara security och grejer. Ja. Våra väskor fick väga 10 kilo. Gissa hur mycket hans absolut vägde. Grejen är, vi har lite Nocco sånt med oss. Så min vägde 9,8. Alltså jag vägde den igår, det vägde 8 kg. Det här, de har ju så här, säkert typ crankat upp den här lilla grejen. Ja, bara... alltså jag har hört att Ryanair är så jävla hårda med om det väger liksom. Aldrig de här igen tror jag. Nej. Nej, alltså det här var verkligen bara för att sista minuten, det här är fan läbbigt alltså. Och jag har hört att vägen liksom fast... ett kåg över, då är det så här, då måste du pröjsa typ flera hundra, kanske någon lax eller mer. Ja, fast det roligaste är, man kan flyga ett roligare flygplan härifrån, det är Wizz Air. Det är typ så här, de bara, tjena, vi typ strålar upp det i luften så kommer du fram dit du ska. Man bara, kanske kommer fram dit du ska. Nu går vi in genom security och grejer, så verkligen kommer in, för det här känns fan läskigt. Så snackar vi lite med dig inne. All right, allihopa, nu sitter vi inne på flygplatsen. Jag tror typ allt är löst nu va? Ja, men jag tror också det. Alltså grejen är så här, vi är på Skasta, det är typ så här 2 meter till gaterna. Det är så här, alltså det här, den här flygplatsen kan inte gå fel nu. Nej, jo, det som kan gå fel är att den här väskan inte kommer in. Ja, den är rätt stor. Ja, som ditt handbagage alltså. Det är typ det jag är lite rädd för. Men jag vet inte, vi har aldrig varit här innan. Eller jag har inte, du har varit här en gång innan. Jag har aldrig varit här innan, det här är fan mindre än Bromma flygplats. Det är det. Ja, alltså det är så lite där. Det är sjukt litet. Klockan är, ja, sen, ja. Gott om tid. Gott om tid. 9.28. Men när vi checkade in våra väskor så var det 9 minuter innan check-in för väskorna stängde. Så vi var fan här i sista sekunden. Ish alltså. Så det är lite galet. Men de är här nu. Nu drar vi till London. Inte från Malmö till London, tyvärr. Nej, vi tänkte det. Alltså, då måste vi åka tåg till London, eller Malmö först. Och sen kan vi åka till London. Från Malmö till London. Bokar hotellet och kollar på piss. Jag kan inte heller. Jag vet bara att han bokade hotellet och kollade på pris. Ja, och det är Malmö till London. Ja, men jag tror han kollade på priset innan han bokade egentligen. Och så hade han med, vet du det, professionella twerkers i videon. För några timmar så ringde jag och sa att vi skulle till London. Var... Och nu står vi här. Man är ju trött som fan. Men du börjar fan bli van med mig va? Ja. Snart så. Men alltså jävlar vad man stressade i morse alltså. Så vi var ju typ 50 minuter sena från Stockholm. Sen var det stort på hastighetsmätaren på väg hit. Det vet ingen. Och det behöver ingen veta. Från Malmö till London. We came in. Vi överlevde. Vi lyckas ta oss in. Eller ja, vi har inte överlevt flighten än för vi har inte lyft den. Men snart. Det är skitbra. Vi kingade platser vid varandra så det är helt ut. Ja, så nu ska vi lyfta typ nu. Åh, skönt vad kom ut. Jävlar vad härligt. Det var ju fan... Gät väder. Jävlar vilket väder. Det är så här, det är typ 6-7 grader ute. Så det är så här, det är härlig luft. Alltså jag hör ingenting, mina öron är så här värsta locket. Alltså jag snackar om att jag har problem med mina öron, men alltså det var fan, nu var det riktigt jävla illa den här resan, speciellt sista typ halvtimme. Alltså fy fan så jag bara ont gjorde. Jag har ju varit i London en gång innan, men då landade jag på Heathrow. Nu är jag på Stansted. Riktig, alltså ja. Den är inte nice. Det finns en annan budgetflygplats. Det här är liksom, det här tänkte är typ såhär, alltså det här är inte ens Paradise Hotel, det här är Love Island.
fast spin-offen när de ska bli kär i varandra typ. Ja, jag tror ni fattar vad jag menar. Dags för lunch. Ja, jag vet inte riktigt vad det här är, men alltså vi måste ha mat. Ja, det är antingen BK med fan världens längsta kö och lite svettig mat. Eller så lite svettig mat och ingen kö. Jag dundrar på två stycken såna här pasta grejer. Det är chicken, bacon och sweet corn. Och här var det någon räkor och pasta där. Vi ska ha en smaktest. En hål. Den här smakar inte skit. Inte skit. Nej, helt okej. Tjena Sverige, nu sitter vi på ett tåg som ska ta oss till London, för vi är inte i London nu. Asså, lägg av. 40 minuter tåg till själva London City, och där är vårt hotell. Just det, by the way, jag sa inte det, men jag har fan bokat hotell. Jag gjorde det faktiskt igår innan jag gick och la mig. Så ett hotell är bokat, det ska vara nice, jag hoppas det är fett nice, det ser nice ut. Så ja, dunda patrullen. Fan, det börjar räcka nu alltså. Vi köpte de här och vi bara, varför gjorde vi det? Vi behövde inte visa ut något tåg eller någonting. Och så när vi gick av såg vi att det var 1000 pund i böter. Vilket blir typ 11 300 kronor om vi inte hade köpt våra biljetter. Så nu ska vi scanna dem och gå ut som vanliga medborgare. Ja, jag är fan glad att vi köpte de här biljetterna då. För det var fan rätt dyrt och vi bara, fan vad ovärt så här, tänkte vi. All right, så vi är då framme helt enkelt i London nu. Bam, bam, bam. Vi är framme i Liverpool Street Station. Ja, så det är där vi är helt enkelt. Jag har aldrig varit här innan. Jag har varit i London innan dock och jag ska dra en lite storytime om det sen när vi är på hotellet. Så jag trodde jag räckte när vi gick av tåget och allting. Det var så här nice building och allting. Jag lade mycket musik här. Så här ser du taket. What's up, what's up, what's up, what's up. Bam. Man är inte framme först man kommer till hotellet. Man måste så här lägga sina grejer, du vet så här. Bam, bam, bam. Man måste flytta in och sen är man framme. Vad säger Uber? Vi ska då ta en Uber till hotellet förmodligen. Eller så åker vi med tunnelbanan. Men jag vet inte fan, det känns nice med Uber. Ah, men det är Uber, det är Uber. Egentligen vid den tiden just nu så har jag skola. Jag har någon lektion. Eller någon av mina lärare från min skola kollar på den här videon. Och ni undrar vart jag är helt enkelt. Så är det här jag befinner mig just nu. Jag är sjuk. Sitter vi då i Ubern här. Chill. Lite dum pick-up spot. Ja, exakt. Lite så här. Det hamnar typ i en buxfil. Men ja. Det löser sig. Ja, exakt. Han plockar upp oss på lite så här. Vad ska man kunna säga det? 90GQ. Ja, 90GQ. Ja, lite så här random place liksom. Han sitter ju där och känner att det känns lite gott och blandat om jag ska säga det. Men ja. Right, nu är framme vid hotellet. Och nu ska vi check in. Alltså jag ska vara helt ärlig med det och säga att jag fryser inte ens när jag står i tjockt det. Vädret är ju mega. Vänta, vad är det som doftar? Hamburgare. Och så, det här hotellet är helt, helt vilt. Ja, alltså, sketen flight, sketen flygplats. Men jävlar. Men hotellet. Nej, där. Det är en jävla lampa, Pucko. Let's go. Tänk dig. Inte kackigt, vänta, det här är ju... Välkommen in. Tack. Oj, vad stora sig! Hej! Vad jävlar! Vänta, utsikten. Timelapse. Aha, fuck. Nej! Boo! Kan man flytta in här? Ja, kolla här, stryker vi skjortan med... Kompis! Tjena! Men det här var ju fan mysigt. Ja. Det var fett mysigt. Alltså jävlar vilka sängar. Tackar fan för att vi inte sa att vi ville ha en. Men vänta, om vi hade haft en, hur fan hade du sett ut då? Hur stor hade den varit då? Det här är en profil, alltså den här är riktigt så här farsa. Kolla hur skön den här ser ut. Ja, men kolla den där farsa på hotellet. Ja jävlar vad fan. Vart är det då bara, nu kommer vi precis tillbaka till hotellet. Men du som du ringer. Va? Hello? Yes, I can check it, wait. Hi, no it's still locked actually. Tjena. Vad händer? Vi var tvungna att betala, eller reservera 150 pund för att de ska kunna öppna. Eller vi ska kunna... Nu lät det som det. Nu börjar den dra igång, eller? I alla fall, tillbaka till saken jag snackade om innan. Jag, eller vi har varit ute och fotat och grejer som fan nu. Det var lite längre än vad vi trodde. Så jag har upp en bild på Instagram från här från en bro där. Du skulle också upp på någonting, tror jag. Ja, vi ser. Så ni får fan gå in och support lite på Instagram där. Om ni känner för det. Ja, det är klart ni gör. Nu kom precis en leverans från, alltså när vi var i Marbella, då kom det Nocco. Och eftersom jag Alpstig, vi är worldwide. Så vi är i London och nu har vi Nocco. Kolla, så på engelska. Ja, hur fan ser det ut? Langa. En carry! Vi har lite bars här också. Det är typ alla smaker. Ja, alltså vi har sabba, men vi vill ha en ny... Lycka bars också. Om det är det, då är det jävla... Ja, det är det jag såg lite i! Oh, jävla! Vilken är det här? Den röda? Den ser ju aldrig kanske stämt. Jag har aldrig sett den här i SEA. Den kanske... Jag vet inte, det är fan inte jag heller. All right, det som händer just nu är att vi väntar på att någon från hotellet ska komma upp hit och fixa vår kyl. För vår kyl funkar inte. Ja, vi vill ju ha
liksom Noccosna och grejer där. Alltså vad fan, vi inte ha varma BCA liksom. Ja, och så skulle de så här reservera pengar för 150 pund. Och så råkar de göra det två gånger. Så de har dragit typ 1700 kronor gånger två från mig. Man bara, men tjena. Minus rappare, det jag undrar, alltså det här är största frågetecknet. Det kostar liksom typ 2 lax nästan, eller? Ja, 1700 kronor. Ja, 1700 kronor att... för att liksom få ha den där kylen. Och den är jävligt stor. För man brukar ha en minibar. Men det här är liksom nästan ett kylskåp liksom. Helt kylskåp. Jag undrar vad det är som finns i kylskåpet. Vad gömmer sig där egentligen? Vad gömmer sig där inne? Eftersom alltså, minibar, det brukar inte kosta att få använda den liksom bara till sina egna grejer. Men om du tar någonting därifrån, typ en dricka, då får du betala för drickan, typ så här 70 spänn grejer. Men nu, alltså reservera 1700 kronor, alltså det måste ju vara något. Jag tror fan en dompade eller någonting. Alltså jag vet inte fan någonting här. Så vänta på det, men alltså vi har typ sovit inte många timmar alls. Alltså vi vill typ ta en powernap så är vi liksom redo att starta och klara för ikväll. Vi tänkte dra gymma och grejer efter det här. Men man vågar inte slagga nu. För de skulle komma och knacka på när som helst. Men de har inte kommit för typ en kvart nu. Så fett oklart vad som händer just nu i alla fall. Men vi hörs snart, tjena, uppdatera. God morgon då. Vi har faktiskt tagit en powernap. Vi vaknade för typ 10 minuter kanske? Ja, typ. Klockan är typ 19 på kväll någonting. Och nu är vi på väg ner. Minus one. Vi är på väg ner och ska... Okej, tack. Vi är lite loss just nu vart vi ska. För de har så här en fet jävla pool på hotellet. Som tydligen ska vara fett nice. Så vi tog våra handdukar, på med badbyxorna. Och sen tänkte vi bada lite. Ett litet morgondopp efter powernap. Vart ligger det? Ingenstans tiden, jag tycker den där skylten. Här har vi poolen. Fan, är det någonstans? Ska tiden ut? Åh! Vad klart det är. Tjena på, nu har varit inne på spot lite där och grejer. Och vi ville ta in kameran räcka, jag tänkte göra det, men... Det är två ställen man inte kan räcka på i världen. Det är där vi sitter just nu. Det är omklädningsrum där vi sitter just nu. Och typ simbassäng, alltså här badhus. Det är liksom där topp... Där folk exponerar sin hud. Exakt, det är typ så här topp... Topp två typ så här icke filma ställen. Alltså det är typ olagligt liksom till och med, tror jag. Ja. Så vi skippade det. Vi la upp lite så här på Snap, Insta story. Följ oss där om ni vill se typ såna grejer. Allt kan man inte filma med kameran tyvärr. Ta med en klumpig kamera så här, det går inte, men en liten telefon kan man ta med och filma det. Så är det. Men vi har bassat lite, bara lite pool, jacuzzi grejer. Så du är någon ångbast nu, var den? Ja, men det är riktigt nice. Det känns som typ hela en bara ångar iväg. Mm. Och man ser typ ingenting, så man så här bara sitter och dör typ. Ja, okej. Ja, men det är chill. Nu ska vi upp till rummet, byta om. Och sen ska vi dra käka. Och sen är det dags för... Gym. Vad är det då? Vi är utanför nu. Eller utanför. Vi är ute nu. Nu tänkte vi dra käka och börja det. Jag kan säga så här. Jag är så jävla hungrig. Du också. Ja, det är sjukt. Kaggemål. Nej, men alltså bada lite nu. Jag kusser grejer och fett chill. Klockan är typ så här 8:30. Och så vi testar. London har hört ska ha faktiskt riktigt bra börjare. Så det här blir intressant att se. Jag sa att jag skulle dra lite storytime in i videon. Väldigt, väldigt kort. Yes, jag har faktiskt varit i London en gång innan. Och det finns en vlogg ute på kanalen med det. Jag var här med Emilia Hult och Chapman. När jag gjorde ett jobb med Twitch. Med HP eller vad det var för över ett år sedan. Eller kanske var... Nej. Jag minns det, 2 år sedan. Det var det va? Det var länge sedan. Riktigt. Det var 2 år sedan. Det var 2 år sedan. Och grejen var, då var jag här en natt. Och jag satt i en taxi. Alltså jag landade vid Heathrow. Åkte taxi 2,5 timme till en inspelningsstudio. Var där och filmade i flera timmar. Drog till hotellet, slaggade. Nej, drog till hotellet, bytte om. Drog och käkade middag. Drog tillbaka till hotellet, slaggade. Gick upp på morgonen. Åkte taxi från hotellet hela vägen till flygplatsen. Åkte hem. Så jag var inte på stan, gjorde ingenting. Alltså jag satt i en taxi hela tiden här på London. Jag gick inte på gatan en enda gång förutom när vi gick till restaurangen, vilket var typ 5 minuter att gå. Så det här är ish första gången jag är i London. Alltså, jag har ju varit där inne, men det räknas fan inte. Så nu ska vi testa lite burgare, shoppa. Inte shoppa ikväll, men imorgon. Mot burgare, så jävla unge. Här ska till och med dunder käk. Helt okej burgare. Vi orkar inte gå till, alltså det finns riktigt bra burgare i London. Typ världens bästa. Men vi orkar inte lösa det idag. Så det här shake shack jag lite som typ max. Fast kräddigare. Nu sitter vi inne på den hamburgersvangen. Och det är lite konstigt. Jag beställer min burgare för Alpsig. Vi beställer exakt samma burgare. Nej, du tog shackburger, jag tog shackmeister. Ja, skitsamma. Jag inväntar min burgare nu i alla fall. Hoppas det blir dunder. Annars blir jag fan ledsen. Ja. Det här behövs verkligen. Jag kan tyvärr inte snacka längre. Eller vänta, vi drar så här. Vi bara säger vad nu ska vi käka och grejer. Men vi filmar aldrig när vi käkar och säger vad vi tycker. Så det är dags. Jag vet inte vad jag tog. Det var någon käkmeister. Nej, käkburger tog jag. Ja, man får ju typ pilla ut de här va. Åh, vi fan. Alltså det är ju ett pinnhål över max. Men det är inte så jätte... Tjena, det är inte jättedyrt.
Nej, men det är... Ja, det här är ju bättre än Max, what the fuck. Det här är typ som typ Primeburg kanske. Det här var riktigt god. Osten alltså. Fett nice. Ska jag käka upp den här, sen blir gym. Kolla vad det står i dörren. Be great in bed. What the fuck? All right, då är det gymmet. Be great in bed. Ingen har riktigt vad de menar, men... All right, då var vi inne. Och så ser det ut. Det verkar inte vara många som gymmar en fredag kväll här i London. Vilken jävla belysning. Vad är det här nu? Ja, ingen aning om vart vi är på väg just nu. Känns som att jag är på en nattklubb alltså. Nattklubb x gym. Du våt! Oh, what the fuck? Du vet, Rich Piana, ja. Där de har sin superdumbbell. Ser ni det där gymmet? Det är fucking dröm, det är dröm. Alltså, fet jävla bra handlar. Alltså, hur nice maskiner och grejer som helst. Kolla här. Decline, incline. Plattorna, lyssna. Iron. Lyssna på det här gymmet. Alltså där. Pumping kom, iron. Kom hit. Valv. Ännu större, alltså vi är literally inne i ett valv och gymmar. Ja. Alltså väl CSGO liksom. It's true the underbelly of London is filthy, corrupt and morally bankrupt. Welcome back. Jag tänkte köta lite tuttar då, som vanligt. Tisjan är på direkt idag från början, för jag har inte med mig någon tjocktröja. Så är det. Jävlar. Fan vad nice. Jag hade tänkt axlar, men att kolla på de här grejerna. När man gör det och trycker lite kontakt. Ja, alltså jag vill dra och slänga alla vikter. Fy fan vad nice gym. Alltså jag tror inte ni fattar. Det finns grejer där uppe också som ni såg. Så det är fett som fan. Ja, nu jävla gymmar vi. Nu kommer det bli King Kong. Wow! Watch me break in your sweat. You're falling into me, touch me, I swear. All right, allihopa. Jag har kört bänkpress, lite decline bänk, lite cable flies, lite sånt. Lite så här också. Det här är så jävla härligt. Ja, överchest, så mycket bra grejer. Det går bra, bra pass. Jag känner fan bra pump. Ruggigt på gym, alltså. Helt bra, hit ska vi tillbaka. Om ni ska till London, dra hit, gymbox. Wow, alltså jag har inte kollat andra gym i London. W-O-W. Ja, men det är W-O-W. Hit ska vi tillbaks. Alltså, så här, vi har sett mycket gym på andra vloggar, men det här är typ det sjukaste vi har sett någonsin. Alltså, ni som vet gym och kan gym, ni fattar att, alltså, jag sa så här till Alpsig, jag bara, är det någon maskin här nere som är dålig eller onödig? Nej, jag tror fan inte det. Är det något mer man behöver här nere? Nej. Ni som verkligen gymmar, ni vet att det är såna här plattor man ska ha. Inga jävla gummiplattor alltså, det här är bra grejer alltså. Yeah, all right, vi är ute. Alltså helt okej bra pass faktiskt. Helt okej bra pass. Ja, det är hörde du? Helt okej. Helt okej bra pass. Nej, men jag körde tuttar. Lite kagge. Men man alltså. Det blir nog någon gång imorgon igen. Ja, det blir nog gym imorgon igen. Jag har lätt, alltså fan vad jag diggar gymmet. Alltså, what the fuck? Shout out James som typ har löst allt det här. Alltså både min Nock och, alltså det är Louis som drar i kontakterna. Men James som liksom hucka oss när vi väl är på plats. Alltså det är riktigt bra grej. Kör till James om man kollar på det. Och sen, det här är fett nice. När vi var i Båsa sommars, eller jag, Dulle och Daniel, Theo och alla, Adrian. Då var en grabb som heter Ture där, han var där med några poler. Fett skön grabb, vi lärde känna han. Och hans poler lite grann, men Ture mest en grabb heter han så. Och han berättade för mig då att han skulle typ plugga i London. Och han skrev till mig för någon timme sen bara, tja brus, såg du typ, är i London med Alpsig? Typ såhär bara, om ni vill ses eller hitta på något fett så bara hit mig upp liksom. Så vi ska då träffa Ture och... Det är såhär, är ni sköna och vi är någonstans där ni är? Så alltså bara, ja. Släng ett pling. Exakt, släng ett pling, DM eller vad som helst. Vi tycker det är askul när vi drar iväg någonstans där vi inte brukar vara. Alltså, det kan vara en stad, land, vad fan, något som helst. Om ni känner till liksom grejer man kan göra där, eller om ni är där och liksom är sköna och vill softa, skriv till oss. Alltså vi, vad fan, ring mig.
Ring mig. Ring mig. Vilket nummer? Vi ska dra till hotellet nu, duscha och grejer, käka någonting. Sen ska vi då möta upp Ture och hans polare som är här. Det är så måste... vi springer dit. Jalla. Vi springer dit. Vänta, vänta, spring inte, spring inte. Samuel, spring inte. Men Samuel. Fan är Samuel. Alltså det är nog fan ingen som är som det. Alltså. Exakt. God morgon Sverige. Nu är vi nyvakna. Klockan är typ så här 10:30. Vilket ändå är rätt bra. För vi brukar sova länge annars. Hört att det är dunderfrilla här. Folk sitter och käkar. Ser ut som en Finland-Sverige typ verkligen. Så vi ser dem sitta där och damma. Frukosten ska vara dunder. Jag hoppas att det är dunder. För det, alltså jag vet inte, det kostade fett mycket att lägga till frukosten. Och sen är det tydligt ett femstjärnigt hotell. Alltså jag visste inte ens om det när jag bokade hotellet. Men det ska tydligen vara ett bra hotell. Och jag hoppas att det är dunder frukost. Jag stänger mig en halvtimme. Så jag säger banan för alla och drar ner det. Flatspread. Det har hänt någonting i mitt öga. Så här. Vakna upp och jag vet inte om man ser du här? Vänta, chilla, kom här. Ser du det röda strecket under mitt öga? Det här? Nej. Vänta. Ja, det är en plupp typ. Nej men här, det är ett streck typ. Det svider fett mycket, det är fett ont. Plupp typ, ja. XD? Nej, inte XD. Tjena, hej. Vi ser hur planen finns. Jag ser ingen def den här helgen. Nej, har det varit lite tidigare eller? Ja, 30 dagar förra året till maj. Nu jävlar, ska det dammas. Ska vi dra en liten hål på frukosten kanske? Det ska man göra. Jag vet inte, det här är fan typ en av de finaste så här, frukost jag varit på. De bara följer med till bordet och bara här är bord och bla bla och grejer. Vad fan är det här? Det är som vi ska på dejt liksom. Damma. Vi är på dejt. All right. Men det är väl en hål på vad som finns. Körven. Jag tror det här kan vara typ så här. Korv. Ja men alltså Cameron såhär. Med hög procent kötthalt. Ja, här vi baconen är enorm. Ja, det är den. Alltså kolla vad fina de här stekta äggen är. Kallar och... Sandra, våra föräldrar är inte här så vi kan äta Coco Pops. Ja, jag tänkte också på Coco Pops. Marmeladmacka. Samuel går bara, så jävla är taggad på fullen. Alltså riktig remoladmacka. Man bara... Tjena. Pannkaka. Nej. Jo. Vart? Vad heter det? I någon jävla maskin. Maskin? Ni kommer få se den sen. Den var fan maskin på riktigt då. Men hur får jag se den? Filmar du? Nej, nej. Just coffee please. Vill du också det? Vad fan är det nu? Nej, men att man bara klickar på lite knapp och så kommer det ut bara så här. Massa pannkakor liksom. Ja, men man klickar på en knapp och så bara making one out of one pancake. Det där är så här limited edition typ. Limited edition. Lite ägg, lite bababam, lite. Den här vet jag inte vad det är. Det här kan vara bacon eller fläsk, jag vet inte. Muffins och godheter, juice. Kaffe, lite matte och salami och gatt, och då lite gatt. Ja, jag måste uppgradera min sån där för det klicken var lite liten. Okej. Okay. Ja, nu får vi se hur det smakar. Det här blir fan spännande, riktigt spännande. Riktigt spännande. Bor du här? Här är jag, tjena. Där bor du. Jävlar, härligt väder va? Riktigt härligt väder. Det är 10 grader och det är roligare att jag kollar på vädergrejen nu. Vilken tid var det? Vi är typ 11 ikväll, 23:00. Då skulle det bli 11 grader. Ja, 11, då blir det 11 grader. Haha. Det är perfekt väder bara på att gå på stan. Nej men vad händer idag, damer och herrar? Vi fortsätter vloggen idag också. För jag känner att vi fick inte så jättemycket ut av dagen igår. Idag ska vi gå runt, shoppa lite, kolla butiker, bla bla, gå runt. Vi kanske hittar något kul lite på, I don't know. Det kommer bli fett som fan. Just det, vad hände igår egentligen? Igår mötte vi upp Ture och han hade några andra polare. Svenska, de går i svenska skolan här i London. Fett kul, träffa på dem. Vi bara hänger med dem typ så här en, två timmar. Lite så här på stan och grejer. Så vi ska träffa upp Ture idag, nu på dagen. Han skulle fixa sin klocka bla bla. Så ska träffa upp han i stan här om en stund. Och vi knallar runt så länge och bara kikar vad London har erbjudit. Eller? Vi kommer förmodligen åka lite tunnelbana. Vi kommer åka lite tunnelbana. Tunnelbanan. Jag har aldrig gjort det i London. Jag tog tunnelbana i något annat land än i Sverige faktiskt. Benny picked up the phone och... Tjena. Tjena. Plånska menar du? Ja nej alltså, men... Ah, okay. Ja, jag fattar. Vi har två såna här Oyster cards. Vi ska fylla med lite godis. Mina föräldrar var på bröllop inte så länge sedan här i London. Och vi har pengar på de här korten till den. 360 och 640, så jalla, vi kör, testar, se vad som händer. Grejen med London är att det är så här olika zoner i tunnelbanan som man åker i. Men vi kommer nog förmodligen bara åka i zon 1, så det är helt lugnt. Så, schmack! Nu känner jag att vi bränner lite onödiga kalorier när vi går i trappan här. Men de som kommer upp, de får en jävla rulltrappa. Ja, jävligt schyssta va? Är det? Nej. Nej. Fan. Jävlar vad lågt i tak. Ja, men tågen var fan inte alltså i taket. Jag känner så här. Ja, jag har fastnat med min fot en gång i de här dörrarna. För de här dörrarna är no chill. De bara... Ja, de stänger inte när man... ...sliter ut med och då tappar jag min doja. Nej.
Klippet av nu, nu är vi, vad fan är det? Oxford Circus. Exakt. Så det gick ändå bra där. Det är lite annorlunda, så det ja, man känner sig lite typ, allt känns mycket mer trångt, alltså trängre typ. Ja, men kolla, vi har, som vi har väntat, H&M har vi här. Fan vad skönt. Jag som alltid vill ha på. Nu är vi fan i Sverige alltså. Hello guys, how you guys inside guys? Can I ask you one question? Ja, det var en snubbe som försökte typ sälja på oss någon sån här gummiband som man typ ska ha för att typ så här. Nej, det var bara mer för så här insamling för att stoppa knivningar, ja, i London. Exakt, insamling. Ja, för det är mycket sånt där tydligen. Men jag vet fan, så Ben frågade hur mycket min kamera kostar. Fett random, men så är ja. Nej. Här är lite så här, man går lite vad man vill. Man går lite vad man vill, man bara går. Man bara går. För det här går ju faktiskt. Tjena. Selfridge, som är NK på steroider. Kan bli kul. Så vi rullar in. Tjena. Hur känns det? Nej, de har ju allt och lite till här. Det är som en godispåse liksom. Sen att det kostar, det är en annan femma känner jag. Kanske blir det ett coup. I don't know. Kanske. Vi har ett uppdrag och det är att hitta en vinterjacka till mig. Den här har pajat typ som ni ser. Jag ramlade med den på nyårsafton och den hade jag förra året. Så nu ska vi hitta en ny vinterjacka till mig. För det är ju fan några månader till som det är kallt liksom. Typ nu börjar det bli kallt. Det är nu det börjar bli kallt på riktigt. Och vi har ett guldläge när vi är här. För i Stockholm har de fan inte mycket, helt ärligt. Okej, vi hittar en jacka här. Jag tycker den här är jävligt fin. Sen så här, det här lurviga här inne liksom. Jag tycker ju fan, den är asnice. Och det blir skitcoolt med det här, alltså inuti. Ja, just det här. För det, ja. Det sticker alltid ut lite. Ja. Så det blir asfett. Schysst, innefacka. Jag tycker fan den här var gidd alltså. Ja. Sen det här gillar jag som fan. Asmysigt. Och sen, den såg ändå nice. Och så lite så här, respect the wildlife. Alltså den får fan en like från mig. Ja faktiskt, från mig med. Vi kollar runt lite till och hittar jag inte något annat, då blir det ett kopp på den här. Och det kan jag dra den här en brofist på liksom. Vi har gått runt här nu ett tag och jävlar vad det är varmt. Och det finns, alltså allt ni kan tänka er finns här. Alltså när det gäller dyra grejer typ. Alltså det billigaste jag hittade här inne, det var en t-shirt för 45 pund. Det är typ 500 spänn. Jag vet inte, jag är jävligt sugen på jackan, för jag vet inte om jag kommer hitta någonting. Och jag vet, de har ju Supreme allting här, men jag läser det så att man måste typ köa i typ så här flera timmar för att komma in där. Och sen finns det inte skit där inne, det finns bara typ kepor och t-shirt. Och jag tror inte jag kommer hitta en nice jacka där. Så jag vet inte, jag funderar fan på den. Jag tycker den färgen är nice, den är snygg och det är inget så här överdrivet dyrt pris. Nej. Tjena, hej. Det blev jackan då. Och jag tänker så här, det är lördag nu. Ångra mig och hitta någon annan bättre. Jag vet inte, då vi är här tills på måndag kväll. Då, jag vet inte, då kanske jag... Då löser vi något. Då löser vi något annat. Vi är på väg till ett riktigt fett börja hårt. Checka dunderburger. Vi har en hemlig gäst med oss. En hemlig gäst med oss. Åh, nej vänta, han får inte se. Han vill inte synas på kamera, så vi får... Han är okej. Respektera det, helt enkelt. Mot burgarna. Fyra i världen, tydligen. Nej. Jo. Är det fyra bästa världen? Ja, enligt Burger Dudes. De har enligt testat Burger Dudes, okej. Okay. Ja, det ska bli jävligt spännande. Det är, ja. Mega grejer. Tjena, hej. Vi är på plats. Vi är på plats. Vad heter stället? Bleaker. De här var ju på Stockholm Burger Fest. Det var deras här surprise på Stockholm Burger Fest. Jag tror inte jag käkade någon av de här burgarna. Alpstig, du gjorde. Och den var tydligen dunder. Så det här ska vara typ bland de bästa burgarna i hela världen. Så det blir fett intressant att kolla. Jag kan inte stå och snacka längre, jag måste in och käka. Hej då. Han ler mot oss där inne, vi ser vad som händer. Best burger in London. Burgaren inne, så här ser den ut. Och notera då att det här ska vara en utav världens bästa burgare. Double cheese, double bacon eller vad fan det är, jag vet inte. Ja. Jag tar en tugga här och så ska jag vara ärlig och säga vad jag tycker. Ja. Wow, alltså på riktigt. Det var så. Det här köttet, kolla, så är röda. Ni kanske tänker usch, jag tänker jam. Jag tänker jam, det här var bra grejer. Vi drar lite mer summering när vi checkar klart allting, ja. När vi är ute sen. BRB. Början var riktigt, riktigt bra. Vi satt och diskuterade lite i Alpsig där, vad vi tyckte. Jag ska säga så här att det var en, både i Alpsig gav en 9 i betyg på början. Den var riktigt god. Lite för salt. Det är nice med salt, men det var lite salt. Och sen var det nästan lite för flottig och fettig. Men det är gott. Alltså det var så, alltså när man tog tuggan, den var obeskrivligt, tror mig. Obeskrivligt. Så det var fett gott. 9 betyg för den. Pommesarna var också fett goda och rör runt med lite majo på. Men de var lite nästan degiga på något sätt. Men det var såhär mixed fries, så det var lite, ja, mixed fries. Men det kanske är så att de har sina pommes. I Sverige är nu typ alla ska nästan vara lite knapiga nästan på något sätt. Men det var nytt verkligen. Så sjukt gott var det, en tumme upp. Bra jävla burgare, helt klart. Jävlar vad sjukt, jag kommer till Palace-butiken i London.
Du, alltså... Nej, vi har inte gått alls långt. Nej, men du hyper upp. Vi ska till Palace, det kommer bli fett nice. Kommer det som bara Palace gift. Kompis, runda ner det, så sa jag inte. Du sa det. Jag var, det är fan typ nära. Jag tror vi ska till Palace och köpa hypebeast-kläder, men... Det hade varit ännu roligare om jag hade bara, welcome to Buckingham Palace. Bara, haha, trollad. Ja, men ska gå in och köpa lite New York-tröja, eller? Ja. Vad fan snackar jag om? London. Så där är i alla fall butiken, Palace. Där är Palace, vi ska in och men man får inte filma det, för det är vakter. Eller man, jag kan satsa min höga punk på det, så... Ja, vi ser vad som händer. Kishon! Det blev ett kopp. Fan, jag handlar idag. Det här händer inte ofta. Nu är vi inne på Palace, köpte en hoodie där. Kan visa sen när du kommer till rummet, kan du ha en liten... Hall? Nej, hall. Hall, inga å. Jag gillar att så här, Linn Alborg så här, kommenterade videon bara, hall utan å. Punkt. Okej, tack Lin, då vet vi. Vi ska gå till Supreme nu, kolla om vi hittar något nice där. Jag är rädd att det ska vara lång kö dock. Det är som tydligt nu alltså, jag vet inte fan heller. Det känns som det är lugnt, vi tar en kika. Supreme. Så här kul med Soho, det är bara folk står folk och köar till ingenting. Random.org alltså. Här har vi det. Nej, this is not the end of the line, the line has gone down, the end of the road. On the legs, both sides, that is a queue. So you get a ticket, free ticket. Tjena, köerna vi skrattar åt är tiden till butiken. Så ingen Supreme för oss. Alltså, och de har ingenting där inne säkert. Det är det jag har sett. De har typ bara kepsar och fula t-shirts. Så det skiter där. Fuck detta. Vet vad du har bakom dig? Benny Harry Calories. En sub i London. Det här trodde jag aldrig skulle hända. Det är sjukt. Tum upp. Nej, vad sjukt. Fan vad vi har vandrat runt mycket i vloggarna. I den här vloggen. Men det kommer komma till vlogg efter det här. Om typ 2 dagar. Där kommer jag en jävligt rolig grej. Så glöm inte att kolla in den vloggen. Prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Så missar inte den videon. Jag vet inte vart vi är, men det är mycket folk här. Det är skärmar där. Det är sånt där man ser i filmer liksom. Och på bilder, så här coolt. Piccadilly Circus. Ja, det är där vi är. Någon spelar gitarr i bakgrunden. Ja, men vi degar vid soffan. Det är nice. Jag är jättetrött. I nacken och benen. Allt precis när vi fortsätter kolla runt på grejer. Jag vet inte. Nej, jag går igen. Det är ju Lily Whites, det var här jag pratade om. Oh. Här, hela den här är fylld med spott. Det här är Lily Whites, det här är ju typ en sportbutik på typ 6 våningar. Här är det bra grejer, och här strumpor, kan jag köpa ankle socks. Strumpor! Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 våningar. 7 våningar i en butik, ja det är... Med bara sport. Ja. Samuel älskar ju Lejondalen och ingen kopplat det. Lundsell, det är det mina träningsbyxor är. De är 2 streck, inte 3. Exakt, de är gymmat i varje dag. Här har vi dem så. Här. Här har vi dem. Det här är inte exakt dem, men ser, 2 streck. Folk bara, varför är det fake Adidas? Jag bara, det är inte det. Det är Lundsell, Lejondalen. Bra jävla skit. Bra kvalle, bra pris. Det är från Dundrik. Alltså, kolla. Drag kedja. Och kämpa kvalle än bara. Mysig. Oh. Nu ska vi priset. 70%. 70% på 34. Inte ett jävla öre. Åh jävlar du, det lär ju bli typ så här 15 någonting. Tjena! Vad har vi köpt nu då? Vi är inne på Sports Direct. Alltså Lerit kan vara en av favoritbutikerna. De är alltså bra jävla kvalitet på det de säljer. Och de säljer hur mycket som helst. Och det är bra priser. Alltså Sports Direct, dra dit om ni vill. Hello. Köpa dunder. Det heter Lil Whites. Ja, men... Online heter det Sports Direct. Ja, exakt. Och på påsen tydligen. Så bra skit. Like. Jag beställde precis en Uber, väntar på den nu. Och han ska ta oss till vårt hotell där vi måste dega, vila fötterna och grejer. Så vi orkar med kvällen lite också. Pillar de lite i bubbelpoolen så att de såhär... Ja, det blir nog ett badkar eller pool. Vem vet, någonting har det. Ja, nu kör vi en hall! En hall, my fucking hall! Let's go! Alright, vi ska köra ut en hall och det gör vi. Vi kommer börja lite lätt med jackan jag köpte. Många kanske undrar vad det är för någonting. Men ja, ni såg innan vad det var egentligen. Så en Ralph Lauren jacka. Jag vet inte om det här är någon liten speciell... Jag vet inte om det är någon liten speciellare Ralph Lauren jacka. Jag har inte sett den någonstans i någon butik. Och som du har sagt, den här... Jag vet inte, alltså jag tror inte den går att få tag på... Sportsman Respect Wildlife... Polo Ralph Lauren and Company. Ja, det finns säkert att köpa. Det kommer säkert många kommentarer nu på. Den finns att köpa där. Jag har ingen aning. Jag har inte bra koll alls på Ralph Lauren. Och jag är inte jättestort fan av Ralph Lauren egentligen heller. Men det var en jävligt fet jacka. Ja, jag diggar färgen som fan. Jag tycker den är nice med det här lilla lurviga här i. Mysigt. Och sen att det går upp. Det här bara bam. Fett nice. Kammo här inne. Det jag gillar i Samuel. Jag gillar kammo. Det vet ni om. Så det här är jackan. Jag tycker den är fet. Och den köpte vi på den här feta jävla gallerian. Och nu kanske vi langar upp en till påse. Bam. Och det är då här uppe. Din hoodie från Palace. Så det som kanske inte folk vet. Ralph Lauren har as mycket streetwear grejer. Exakt. De har gjort collab med Palace. Ja, exakt, för inte så länge sedan. Ja, så här ser huden ut. Bam, bam, bam. Jag tycker det är fet färg som fan. Ser som ut där framme. Bam. Och bak ryggen här.
Tjung. Så jag tänker så här, jag tar på mig den här då. Och så sätter jag på mig jackan också. Kollar vi om det ser... Det är ju till och med en try-on-hål. Ja, det är en try-on. Åh! Tittar det i storlek large? Vet du vad det är? Bam, bam, bam. Jackan är dock i medium. Men den... Den är lite boxy liksom. Ja, den sitter som en... Och man vinterjacka, det är ju snyggt när den sitter bra. Ja, men ja, den här är jag... Och du har ju lite starkare färger på det liksom. Ja, jag är fett nöjd. Jag är fett nöjd. Men det är inte slut där. Det var det bästa. Det här kan nog vara det bästa köpet. Ja, jacka, jag skiter i priset vad det kostar. Men det här är fan... Det här kan fan vara det bästa. Kolla, kvitto vad lägenheten. Vi var inne på Lonesdale. Och för er som inte förstår det... Lejondalen. Fucking Lejondalen. För er som inte fattar det. Mina gymbrallor, jag har inte med mig dem nu faktiskt. Men Lonesdale, mina... De med gröna streck på och de där med vita streck, blåa, mörkblåa, prasselbyxorna. Hoppa, det är fake Adidas allting, men det är inte det. Det är ett märke som heter Lonesdale som säljs, jag tror det säljs... I London, det är ett boxingmärke från London. Ja, exakt. Och det är, de säljs på Sports Direct och sen finns det säkert på en massa andra butiker. Men på Sports Direct där finns det fett jävla bra utbud och det är bra pris och det är bra kvalitet och det är såhär... Tjena! Ja, exakt. Alpsig också med crewet nu liksom. Så det här är fett bra, kolla. Den har kostat 35 pund, vilket är typ 400 spänn. Och nu var det ner 70%, så den flög ner på 12 hela pund. Vilket är typ så här 130 spänn. Ja, nej men... 130 spänn. 130, ja, någonting sådär. De här är fett chill och de ska jag byta till nu. Nu kanske blir lite censur här. Nu är vi redo. Jalla då. Bra dag. Bra dag måste jag faktiskt säga. Så vi kommer tillbaka och de har städat rummet här. Så det är fett chill. Så riktigt, riktigt gott liksom. Vloggen har blivit fett lång nu. Så jag tänker så här, vi avslutar vloggen för idag. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon på väg. Alltså det här är en lång video alltså. Den började redan när jag ringde dig och vi bokade den här resan. Vi tackar för vlogg 1 i London. Och imorgon kommer vi göra en video som kommer bli fett fet. Som där ni typ får bestämma ish vad vi ska göra här. Så glöm inte att kolla in den videon. Kommer komma ut om 2 dagar beroende på när ni kollar på den här videon. Tack och hej, leva på steg. Vi syns och hörs. Glöm inte att subscribe på kanalen om ni är ny. Prenumerera för er som inte förstår engelska. Lämna like, kommentera något kul. Om ni har varit i London själva, vad ni gjorde här, vad ni gjorde bla bla bla. Sen finns ju då Instagram också, där man kan följa och göra allt möjligt kul. Länkar down below. Hej yo, let's go. Tjing tjong.